Idag ska vi prata om beskärning av fruktträd och här har jag ett jättefint sötkörsbärsträd som heter Gårdebo. Går långt upp i landet till zon 4 och det innebär att ni på zon 5 kan också prova på om ni har soligt läge, väldränärad jord och skyddat från blåst. Det här trädet symboliserar däremot ett träd som inte ska klippas. Jag har köpt ett stort fint träd. Den kommer bli stor och grann. Jag vill att barnbarnen kan klättra i det. Så det här kommer jag plantera. Jag kommer klippa bort det här bandet. Och sen får jag se om trädet ska klippas lite grann. Det kanske är någon dum gren som pekar på fel håll som ska väck. Det har man inte lärt sig i någon skolbok. Man säger alltid skär bort korsande, gnuggande och sjuka grenar. Men ibland har man en fjärde och det är dumma grenar som bara sticker upp på något konstigt håll. De också väck. Annars är nu hösten den bästa tiden att skära i stenfruktsträd. Och då menar jag körsbär, plommon, persika, nektariner. Det är nu under juli, augusti, september man skär dem. I södra Sverige kan man göra det i oktober och november också. Men det här klipper jag inte idag. Nu går vi och kollar på någonting annat. Här är ett plommonträd. Opal går upp till zon 4. Och det innebär att man kan chansa i zon 5 också om man har bra läge. Jag har en ny sekatör här. Men om jag hade haft en gammal sekatör som jag har jobbat med i flera veckor innan. Jag hade gjort det här rent med T-sprit. För att det är väldigt lätt att sjukdomar kan fastna här inne. Jag jobbar med min äppelodling till exempel. Jag har 4000 träd i rader. Jag gör det rent på slutet på varje rad. Så jag inte för över sjukdomar mellan de olika sorterna. Viktigt. Okej, vi ser vad vi har här. Tada! Vilken vacker form. Inga dumma grenar som jag säger just nu. Och det här har blivit väldigt fint beskuren i plantskolan tidigare. Jag kan se lite snittytor. Det är väldigt viktigt att förstå varför man beskär sina fruktträd. Och det gör man för att kontrollera form och storlek. Vi vill gärna ha ett starkt grenverk som kan bära mycket frukt. Samtidigt vill vi inte ha för stort träd som vi inte kan kontrollera eller beskära i. Men vi gör det också för att ändra hormonbalansen till träden. Speciellt nu under hösten, under jasbeskärningen. Och det gör vi för att trädet kommer lugna ner sig. Det kommer känna sig mindre stressat. Och det kommer sätta mer frukt och blomknoppar. Så vi får mer frukt. Det är jätteviktigt att förstå de två anledningarna. Om jag klipper det trädet under vintern. Jag kommer främja mer tillväxt. Den kommer skjuta mycket, mycket mer skott. Så om man har ett svagt växande träd. Ibland kan man påverka den så att den skjuter mer skott. Det här är ett jättestarkt växande träd. Det här ska inte röra vid under vintern överhuvudtaget. För att det bara blir en massa extra grenar överallt. Ju. Så tänk på det, jätteviktigt. Ett starkt växande träd. Klipp under hösten. Ett svagväxande träd som man försöker sätta fart på. Klipp gärna under januari till mars nästan. Det här ska jag bara klippa in lite grann för att jag vill att den sätter mer frukt. Man behöver inte tänka klipp till ett utåt eller inåtväxande skott. Den är förbi den tiden. Trädet kommer att växa utåt ändå. Alltså, var inte rädd för att klippa i träden. Jag kan se skillnaden mellan fjolårets växt och årets tillväxt. Till och med typ med stängda ögon. Jag känner det i blodet så att säga. Men för ni andra som inte klipper tusentals träd varje år, ta bort en decimeter. Det räcker så. Lugnt och fint. Metodiskt. Enkelt är det. Oh, här var någonting intressant. Man säger inte allting i början. Det är till och med så att jag kan komma tillbaka till det här trädet imorgon och upptäcka någonting som jag missat idag. Det är ingen av oss som är perfekt. Nästan, men inte hela vägen. Och här har vi det som vi kallar för korsande eller gnuggande grenar. Att de två här, de växer in i varann. Och till sist, om några år, det är fullt möjligt att de kan koppla sig ihop. Och det är alltid en svag punkt i en träd där. Så det här ska vi ta bort in till stammen. Okej, då var det här klart. Nu ska vi ta det trädet som är mest vanligt. Vi ska ta ett jättefint aroma äppelträd. Aroma, som råkar vara Skånes landskapsäpple. Så alla de olika landskap har ett eget landskapsäpple som är lite roligt. Det har alldeles för mycket grenar längst ner. Jättebra tillväxt. Som vanligt, jag måste öppna upp det här, klippa bort det bandet så jag kan se vad jag har. Annars får jag otrevliga överraskningar sen. Jag vill inte ha grenar längst ner. Det här kommer bli ett stort, fint klätterträd. Den växer på en grundstam eller rotsystem här som heter A2. Och det innebär att vi får ett jättefint, stort klätterträd. Och jag vill inte ha grenar under runt 70-80 cm. Ja, och det har vi. Allting under 70 i alla fall kommer jag ta bort. Och ofta säger vi beskär max 20% av ett träds volym så att säga. Annars blir det stressat och dumt. Så. Det som jag märker med det här trädet är att de här skotten de är väldigt, väldigt långa, svaga och rangliga. Och det innebär att de kommer att bli långa och rangliga och svaga i framtiden också. Så jag tar bort lite mer än jag gör
vanligtvis. Jag tar bort kanske 30% av varje skott. För att komma ihåg, målet är att skapa en stark ramverk för framtida grenverket som kan bära mycket frukt. Toppskottet lämnar jag faktiskt. Eller ska jag? Det är alltid ett dilemma för mig att ta det eller inte ta det. Jag vet inte om jag ska ta det eller inte. Jag har ett dilemma. Jag tar det. Så, nu har jag tagit den. Det kan kännas lite vemodigt att klippa så hårt i ett träd, men det är lite samma som barnuppfostran. Vi måste ge dem bra skola, bra utbildning, ett tak över huvudet, kläder, kärlek. Och nu har jag gett det här trädet kärlek genom kompetent beskärning. Jag har följt beskärningsreglerna. Och om ni är oroliga någonting, ni kan alltid fråga en expert. Eller bara lyssna på mig nu, för att jag vet vad jag håller på med. Jag har 4000 äppelträd, jag har en bra utbildning. Så jag som jag, så blir det bra. Nu ska jag sätta detta. Får jag hitta en bra plats? Come on, yeah, yeah, yippee, yippee, yeah.